inte det ringer? Hör du inte att det ringer? Ring! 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 Ring eller ring, ring, ringa, ring! Hallå! Hör du inte att det ringer? Hör du inte att det ringer? Ring! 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 Ring eller ring, ring, ringa, ring! Hallå! Hör du inte att det ringer? Hör du inte att det ringer? Ring! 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 Ring eller ring, ring, ringa, ring! Hallå! Hör du inte att det ringer?